Hej och välkomna till vår träningsprogram. Dragana heter jag. Jag lovat att jag skulle skicka ett klipp till er med träning. Så jag tänkte att idag ska vi träna lite utomhus. Ni får jättegärna vara inne. Jag vet att många av oss sitter nu med coronatiden, sitter inne. Och det är viktigt att man gör någonting för att få igång kroppen. För att vi mår bättre när vi rör på oss. Så jag tänkte att jag ska visa 5 övningar idag som är bra för vår kropp. Så att vi ska må bra och vi blir piggare och gladare. Så, nu startar vi! Och innan vi börjar så tänkte jag att det är jätteviktigt att andas rätt. Och de här övningarna är det viktigt att man andas in genom näsan och ut genom munnen. Så vi börjar först med det att testa andningen. Man andas in. Och så andas ut. En gång till, andas in. Till magen. Magen blir som en ballong. Och andas ut. Och en gång till, andas in. Och ut. Och nu går vi till våra övningar. Så. Den första övningen är att vi slappnar av i våra axlar. Och så lite böjda knä. Så ser ni, jag har böjda knä här. Så ska vi, armarna är så avslappnade, så ska vi bara gunga. Och detta är jätteskönt för ryggen. Jag kommer att vända så man tittar lite bakåt så att man aktiverar nacken också. Och så hela tiden andas in genom näsan och ut genom munnen. Kan man göra detta 20-30 gånger ungefär. Så är man lite spänd i ryggen så är detta en jättebra övning. Så väcker man kroppen. Bra. Några gånger till. Titta bakåt och andas. Bra. Och så stannar vi i mitten. Detta var övning nummer 1. Övning nummer 2. Andas in. Upp med armarna. Andas ut och så böj knäna. Så känner du aktivera dina ben här. En gång till, andas in. Sträck ut benen, raka ben. Andas ut. Andas in. Och ut. En gång till, andas in. Detta är ungefär 20 gånger kan man göra detta. Andas in. Titta upp mot solen. Andas ut. Titta ner. Andas in. Och ut. Andas in igen. Och sista gången andas in. Och ut. Och så kommer vi med händerna till bröstet. Nu ska vi krama hela världen, så övning nummer 3. Så vi kramar världen. Man tänker att man öppnar upp här i hjärtat och andas in, titta upp mot himlen eller mot taket. Och andas ut. Andas in. Och andas ut. Och så böjer vi benen när vi andas ut. Så vi jobbar med benen hela tiden. Andas in, titta upp igen. Andas ut. En gång till, andas in. Och ut. En gång till, andas in. Och ut. Känn hur benen blir starkare av detta. Man kan börja se lite mer om man känner för det. Så har man inte ont i knäna så kan man komma lite djupare. Så man börjar lite mer benen. Och sista gången, andas in. Och så kommer vi till mitten. Placera nu händerna här vid magen, vid naveln. Nu ska vi göra övning nummer 4 som heter sol och månen. Ska vi alltså andas in, en arm går uppåt, en går neråt. Andas ut, böj benen, händerna till magen. Andas in. Och ut. Andas in. Bara känn hur kroppen jobbar. Andas in. Och handen går neråt, andas ut. Andas in igen.
jobba med benen också. Man kan också stanna kvar här bara med böjda ben. Bara känn efter vad som känns bäst för dig. Och en gång till. Andas in. Och ut. Och så stannar vi här i mitten. Den sista övningen är för koncentrationen. Så ni vet, vi behöver när vi ska lära oss svenska, när vi ska göra något nytt, när vi ska söka jobb eller vad som helst, så behöver vi bli koncentrerade. Så denna övningen gör att vår koncentrationsförmåga ökar. Så lägg händerna här. Ska vi alltså andas in, kom upp med en arm. Och andas ut och så gå ner med handen så här försiktigt. Och så gör vi samma sak på andra sidan. Andas in. Titta gärna upp mot handen och andas ut. En gång till, andas in. Och ut. Blunda gärna, man kan så här blunda, stänga ögonen. Och en gång till, andas in. Och sista gången, andas in, ut. Bra. Stanna kvar här, bara lägg händerna på magen. Bara känn efter hur det känns i din kropp nu. Om du känner dig piggare. Bara andas. Slappna av i dina axlar. Och jag tänkte att man ska avsluta den här, det här träningsprogrammet. Genom att väcka kroppen. Så vi kommer göra så här att vi slappnar av i axlarna. Och så ska vi klappa våra armar, hela kroppen, så vi väcker kroppen så vi får energi för resten av dagen. Helst ska detta göras på morgonen, så gör de här övningarna på morgonen eller på förmiddagen. Då är vi så här, sträck ut armarna. Och så börjar vi slå lite så här. Och så tar vi undersidan. En gång till, lite axeln här, så armen, underarmen, överarmen, axeln. Och så byter vi, tar vi den andra. Samma sak. Och så tar vi undersidan också. Bra. Och så tar vi lite våra höfter, våra ben. Vi böjer oss neråt. Utsidan av benen och insidan. En gång till. Och så midjan, höfterna igen. Bra. Och så ska vi ta lite bröstet. Och den andra sidan. Och så tar vi lite ryggen så här, banka lite här. Upp och ner och kanske massera lite. Det är skönt, det gör lite ont men det är ändå skönt. Bra, och så tar vi, klappa våra axlar. Och så klappar jag för er. Hoppas ni får en underbar dag. Bra jobbat. Vi ses igen. Tack för mig.